Den grova brottsligheten har krupit allt längre ner i åldrarna och regeringen har tillsatt en utredning för att se över en sänkning av straffmyndighetsåldern. Sverigedemokraterna tycker att 13-åringar ska kunna dömas för brott även till livstidsfängelse om det exempelvis rör sig om mord. I Ekots lördagsintervju utvecklar SD-ledaren Jimmy Åkesson sitt resonemang. Min inställning är att är man tillräckligt gammal för att begå ett grovt våldsbrott då är man också tillräckligt gammal att ta konsekvenserna för det brott som man har begått och då tycker inte jag att ålder i sig egentligen så stor, har så stor betydelse. Min utgångspunkt är ju brottsoffrets rätt till upprättelse. Min utgångspunkt är laglydiga medborgares rätt till trygghet från farliga människor. Och då spelar det ingen roll om den farliga människan är 13 år eller 30 år. Den är lika farlig för det. Ja, regeringens utredning ska redovisas först i januari 2025. Men vad tycker du om förslaget?